Okej. Okay. Då säger jag så här. Ja, hej och välkomna till Minecraft. Det här är byggt av Oscar, min vän. Nej, det är byggt av mig. Ja, och dig. Ja, men för det mesta min vän Melvin. Oj. ja, och det här är första gången jag spelar in på Minecraft. Så ja. Ja, men det är för jag sa att ni inte skulle byta skin. Ja, kycklingfarmen Herbert. Ja, just det! Har du sett filmen, Herbert? Har du sett filmen med Stamsite? Titta, det här är Herbert. Ja, det har jag sett. Ja, Herbert. Vi ska sörja över vår lilla Herbert. Ja. Ja, man måste få stå innanför staketet. Man kan ju fortfarande göra så här och leka. Som jag håller på nu med nu. Så nu ska vi nog strax sluta prata om hur vi har gjort där och allting sånt där. För jag vill bara liksom köra som lite som mer som Stamsite. Okej. Mm-hmm. Jag kan inte skatta alls. Jag kan steg. Det är Herbert som går med en massa kycklingar. Ja, hej Oskar. Okej, nu okej. Ta mitt inventory. Okej. Okay. Jag vet vad man ska göra. Why? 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 I am the robot. Jag hör inte! Jag vet inte vad det är. Okej. Okej, jag ska ha, från sen idag, jag ska ha, vänta. Sånt. Här är nog det, mest jobb. Nej, jag skulle inte ha det. Jag måste sluta att spela in i kanske jag ska börja hos Dima. Du ska börja vadå? Jag måste sluta att spela in i kanske jag ska börja hos Dima. Stimma? Stim. Stim. Okej. Stimma. Bam. Bam.
Bam. Bam. Oj, är det okej om jag hade kapsel på? Ja. Vänta lite. Den där ska bort. Bam, bam, bam. Undrar varför jag är på Five Nights at Freddy's fortfarande. Ja, det har jag. En, två, tre. Vadå? Ja, han sa pyramid och det var det. Okej. Nu flyger du upp till där. Ba. Vi får se vad som blir nu. Vi kan ju bli samma. Vi kan. Jag ska vilja ha fler. Jag ska ge stark på mig i samtalet. Samsa. Jag tar mörken seende. Vart är det hem? Du måste vara innan för staketet. Ja, det är det. Eller? Vadå? Vadå? Oh my god. Ja. Men herregud alltså. Stäng gifterbrid. Läkarbrid. Men så. Alltså. En badbassäng. En pool. En pool. En bastu. En bubbelpool. Jag fattar nada.
mormor på Herbert. Jag kastar över honom. Han ska få barn. En ubåt. En båt. Motorbåt. Nej. Jag håller inte efter det. Tack. Tack så mycket. Chokladkaka och vanilj. En träbåt. En robåt. Ger du upp? Då får du se till. Jag ger upp. Ja, nu får jag chokladkaka med nötter. En kanot. Men, vadå? Men jag håller på ett efterrätt. Men skicka igenom till mig. Mhm. Jag tror att jag kan göra det. Vi får in i kameran eller så. Och så bara komma in till här. Ut i kameran här och bara. Jag får det lite. Ja. Efter efterrätt. Just det. Jag kan inte hålla på ett efterrätt när jag spelar in. Oj, jag ska bara ska du får stå och underhålla barnen. Nej. No. Ni står still där. Att om ni går runt så ser ni inte det. Nej men Oscar. Gissa vad jag gör nu. Det kommer läggas ut typ imorgon. Imorgon.
mitt svar är rätt. Om mitt svar är det du. Det är du, Melvin, eller hur? Yes. Håller du på med? Templet. Nej, för fan ska jag inte göra. Det är jag. Åh, oh, vad mötte jag? Precis som mamma ska. Skriva igen. Jag måste gå och ta skydd. Hej då. Jag måste gå och ta skydd. Hjälp. Jag ska gå till mina hästar. Nej, 1, 2, 3, 4, 5. Jag sitter i finkan. Hörrni, jag sitter i finkan. Jag sitter i finkar, bara så ni vet. Jag sitter fast i ett ställe. Blub, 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 blub.
Kan någon komma och rädda mig? Alltså jag sitter fast på allvarligt. Vänta lite. Vad är problemet? Kom. Jag sitter fast i ett fängelse. Kom. Vad fan? Jag kan inte flyga. Människor kan inte flyga. Kom nu. Nej. Åh, nu har slutat det regna. Syn. Vad ska jag säga nu? Du sa till mamma ska flyga. Skåpa hist. Bara, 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 nej. Jag skrivit. Ja, jag ser. Jag är direkt inte med. Jag hittar en häst här så jag tar med den. Jag stänger ett här i studion. Titta! En flygande häst. Ta mina mustasch. Hallå? Du, Oliver, du måste stå här borta och kolla. Från det andra hållet. Mustasch? Vad fan? Jag är ändå en ny häst. Kolla, ser du inte vem det är? Det är Oscar. Styr 121. Är det Oscar? Det får jag se. Ha, jag hade rätt. Jag hade rätt två gånger på raken, Oscar. Du är dålig på det här. Nu hästen, nu kommer du med mig. Woohoo! Nu gör hästen. Wohi! Kolla, det brinner! Vad håller du på med? Min häst! Min häst! Oskar, min häst! Nej, men vad gör du? Jag får leverna ha den. Jag kan inte skriva A. Skriva då. Ja. Jo, en minihäst. Ska vi springa upp skiten? Hela nej, skiten? Jag skojar bara. Ja, det är tur det. Alltså, shit. Du är värsta fula. Ja, ja. Du. Vad har han på med? Hej då. Hej då. Det är bara du och jag, Oskar.
vänta lite. Vad händer, Oskar? Ja, just det. Okej, det är bara du och jag nu. Vad då för något? Ja. Men jag tycker nog att vi är tvungna att sluta nu, Oskar. Alltså jag menar med inspelningen. Då säger jag bara så här. Tack och adjö för den här gången. Det är Oliver Prince som har spelat upp det här klippet. För jag bor i Lyckås gård 2. Och det ligger i Skärsta, så ligger i Jönköping. Ja, bla bla bla. Ni har en liten chans att kunna hälsa på mig. Okej, jag är 10 år bara. Men ja. Det går bra några dagar. Jag kan ju liksom. På helgen går det, ja. Men det är bara då. Så hej då allihopa. Tack för att ni har tittat. Hej då.